Tjena! Jag heter Love och jag blev tillfrågad av Study Advantage om jag ville blogga här. Så jag tänkte att, varför inte? Men innan jag börjar snacka om vad jag nu kommer snacka om senare så tänkte jag att jag ska börja med att presentera mig själv. Love Hedman föddes den 9 november 1991 i den lilla staden Växjö i Smålands urskogar. Som det äldsta av fem syskon spenderade Love halva sin tid i naturen. Halva sin tid med sin husdjurskrisnäs. Ja, ungefär så. Love studerade International Baccalaureate på Katedralskolan i Växjö. En linje där utbildningen drivs helt på engelska och där självdisciplin och studiemotivation är ett faktum. Efter 2 år som elevrådsordförande på gymnasiet började Love arbeta för Sveriges elevråds centralorganisation SECO. Love jobbade först ett år i Hässleholm och Kristianstad, sedan ett halvår i Stockholm, varpå han får chansen att bli turnéledare. Tillsammans med en fotograf vid namn André reste han runt i hela Sverige och höll en föreläsning om elevdemokrati eller arbetsmiljö för intresserade kids i alla svenska städer. Under denna perioden lekte Love även journalist på ett kulturmagasin som han och ett par andra kultursnorungar startade. Med hjälp av dedikation kunde Love fejka tillräckligt mycket meriter för att få intervjua Henrik Fexeus, San Etienne och Steve O med flera. Efter elevskyddsombudsturnén bestämde sig Love tillsammans med André och 2 andra vänner att det bästa sättet att bränna upp pengar man tjänar när man jobbar på annan ort är att åka till Sydostasien och se bland annat Burma, Laos och Kina. För att finansiera delar av resan tyckte Love och André att det var en mycket bra idé att vara undercover-journalister i världens näst mest stängda land och sälja reportage om demokratiseringen av Burma till tidningar i Sverige. Eftersom saker och ting kostar pengar här i världen tänkte Love att det nog var en bra idé att hitta på ett sätt att tjäna pengar. Och utbildning var något som troligtvis skulle underlätta den processen. Därför bestämde sig Love tillsammans med sin likasinnade vapendragare Erik Hammar att de skulle söka till utländska universitet. Efter ett halvårs uttagningsprocess stod det klart att Love, som alltid gillat folk och folks tankar, skulle börja läsa experimentell psykologi och att Erik, som alltid gillat politik och pengar, skulle börja läsa politik, filosofi och ekonomi. Så just nu är båda förstaårselever på Oxford University. Sådär, det var mitt liv fram tills nu i en ganska så bra sammanfattning. Vad framtiden har att erbjuda får ni helt enkelt se mer av i den här bloggen. Ni kommer säkerligen se mer av Erik Hammar för att han bor här i knutarna. Och även andra Oxford-människor som kommer delta på diverse sätt. Så ni får se vad vi sysslar med när vi inte pluggar. Vilket vi gör väldigt mycket. Vilket jag borde göra nu. Så vi ses nästa vecka helt enkelt. Ha det fint. Tchau!